Hej och hjärtligt välkomna. Jag tänkte faktiskt för en gångs skull dela någonting som bara är min hemlighet. Marias sommarsangria. Låter inte det fantastiskt? Självklart har vi ett glas California Chardonnay. Valde att välja mitt eget vin i denna kopparfärgade shaker. Så nu, då häller vi ungefär ett sånt här glas, cirka en deciliter vin, Chardonnay. Och så tar vi lite mint, här har jag redan tagit lite mint. Vi tar lite jordgubbar, nu gör jag typ kanske för en drink. Sen valde jag att spetsa upp det lite som vi säger. Lite rom, why not? In med rommen. Och självklart en squeeze lime. Squeeze, squeeze. Sen gör jag så här. Jag shakar till jag bakar. Vi gör så här. Shake, shake, shake. Oh yeah, här kommer en fantastisk sangria. Nu är den iskall. Så. Ska vi bara öppna den. Eller förresten, man kan ju göra så här gör man ju. Ett nötskal. Ett förberett glas såklart. Häller jag i det. Jättelyxigt. Så här. Oh yeah. Oh yeah. Det här är alltså då Marias sommarsangria. Sen för att det inte ska bli för starkt och för mycket i munnen. Så tänkte jag att man kunde ta lite sådär Sprite eller 7-Up. Så det inte blir så väldigt starkt. Och så toppar vi bara av lite så här. Sen kan jag faktiskt inget annat än att säga skål mina kära vänner. Hoppas sommaren är lika fantastisk i Sverige som den är här i södra Kalifornien. Skål! God sommarsangria.